Välkommen till podden Lev ditt drömliv med mig, John Andreas, gentleman's coach och life coach. Och med mig, Erik Olsson, primary health coach och livsstilscoach. Vi samtalar om livsfrågor, optimal hälsa och äkta rörelseglädje. Vill du veta mer om oss så finns vi på sociala medier samt gentlemanscoach.com samt på toastronghams.se. Ja, nu är vi live igen här då, Erik. Då är vi live här igen då, John Andreas, med ännu ett riktigt spännande podcastavsnitt här. Ja, och vi är på Entreprenörsgatan i Göteborg. Det är vi. Och det är ett, som väldigt centralt här, Kungsgatan 4, mitt i stan. Och vi sitter här i den vanliga podcaststudion här då, vilket ja. Går riktigt bra, så det är ett bra ställe. Schysst flexkontor. Det är så fantastiskt. Jag är så tacksam. Det var länge, det känns som det var en månad sedan jag träffade dig, men det har bara gått en vecka. Ja, jag håller med faktiskt. Du vet. Det är som det går en vecka och vi kör ju de här avsnitten på torsdagar och ni som följer live här också har kanske noterat det, men det händer ju så mycket hela tiden. Ja. Så det är bara, det har gått en vecka, men det känns som en månad. Det går väldigt fort. Ja, det gör det. Så att, nej men det är fantastiskt fint och... Vi har inte bestämt något tema idag, utan vi ska bolla tematankar här, jag och Erik. Så jag tänker du kan ställa några teman du har tänkt på, så kan jag säga vilka jag har tänkt på. Det kan vi göra, för vi tar lite på uppstuds här idag. Vi testar lite nytt helt enkelt då. Precis, det är viktigt. Och jag tänkte några teman är, ett tema jag har tänkt på är skogen. Ja. Bara allmänt skogen så här, för jag har sprungit, fått väldigt, väldigt bra löpning senaste tiden. Jag var uppe i så här... 7, 8, 9 mil senaste 10 dagarna bara någonting. Det bara flödar. Liksom. Det är fantastiskt. Och så det är ett tema då. Ett annat tema jag tänkt på är glädje faktiskt. Glädje, att känna den här livsglädjen eller glädje i allmänhet. Kanske känna lite glöd, att få in det i vardagen. Mm. Kan man göra det sådär va? Så det är ett möjligt tema. Ja. Och vad hade jag mer? Jag hade utmaningar också. Mm. Som är spännande. Dels för att jag själv arbeta på att ta fram en utmaning som kommer lanseras någon gång i juni sådär, vilket kommer bli riktigt spännande och är någonting som jag aldrig sett gjorts innan i landet egentligen va? Det kan handla om annat också, tänker jag. Vi har alla utmaningar i livet såhär. Så det är lite så här tre teman som jag har tänkt på. Okej, okay. Jag har tänkt på två då. Ja. Intentionen, ja. Och ärlighet. Ja. Har jag tänkt på ett tema. Och sen har jag tänkt på ett tema. Dadbod. Vad för något? Yes! Han visste inte heller det! Yes! Snackar jag då? Dadbod. Har du aldrig hört talas om det? Dadbod. Nej, dadbod. Dadbod. Har du aldrig hört talas om det? Vad är dadbod? Yes, den frågan fick jag på P1 i kropp och själ häromdagen. Ja. Jag hade aldrig hört talas om det heller. Jag bara, vad är dadbod för något? Dadbod. Och det är ju en filosofi att man får en viss manskropp när man blir över 30 och man blir pappa och så här. Och man blir lite, man får lite mer fettlager så att säga. Mm. Vissa kan kalla det ölmage, gubbmage, vi kan kalla det vad som helst. Och de har gjort det att det är okej att vara det och så här. Och det är ett tema jag skulle kunna tänka mig att diskutera. Dad bod. Som är såhär dad body liksom. Ja, ja. Det kan vi göra. Det var ett tema som jag aldrig hört talas om. Och vad är fördelarna och nackdelarna med att ha en dad bod? Liksom. Mm. Det tyckte jag var lite roligt. Ja, men vi kör på det då. Ska vi göra det? Ja, vi testar. Ja. Det gör vi. Ja, och det har ju blivit en norm det här med dad bod som jag tydligen... aldrig hade hört talas om, som är lite roligt så här. Och det var Chambon på P1 som sa det till mig där. Jag blev ju helt ställd. Va? Vad är det för något? Ja. Så vi kan ju förklara lite då. Och det är ju att det har blivit, det var 2015 så blev det ju någon sån här som gjorde någon artikel om det. Och det blev ganska stort då. Att vissa kvinnor tycker det känns skönare och mer bekvämt att vara med en man som har dadbod. Att man är... lite så här slacker kanske, eller att man tar det lite lugnt och soft och så här. Och, men jag tänker så här, det kan ju också vara en ursäkt till att man inte tar vara på sitt liv egentligen. Att faktiskt, att är vi gjorda för att ha en dadbod?
Jag tror inte det. Ja, men vad är en dadbod liksom? En dadbod, definitionen är att du har ölmage kan man säga, lite lundfett och ja, typ lite lundfett och så här och, att man ska vara fin med det liksom. Och det är lugnt liksom. Ja. Ja, och man ska känna sig bekväm med det, och det tycker jag man ska vara. Mm. Man ska vara bekväm i sin kropp. Mm. Men min fråga är vi gjorda för det? Mm. Det är det som är min fråga, eller är det en ursäkt bara till att faktiskt inte ta vara på sitt liv till max? Ja. Jag hör vad du säger. Så vad anser du? Eller hur tycker du är det där intressanta dadbod? Ja, jag fattar. Alltså jag tänker, alltså jag ärligt talat liksom. Jag tror att det är, men vi är alla olika såklart va. Och vi blir äldre och det är, man äter på ett visst sätt. Och man kommer upp i åren och man kanske blir bekväm av sig. Men jag tror ju att vi inte är gjorda för det egentligen. Alltså nej, tror jag inte. Jag tror att vi kan hålla en bra fysik. Vi kan vara, vad säger man, smidiga, starka, uthålliga. Långt upp i åldern. Ja. Det är inget problem. Jag tror att det är bara en linje så här som hänger ihop egentligen. Ja. Det tror jag. Men däremot så tror jag där att det kan vara väldigt lätt att, vad säger man, hemfalla så här, du vet. Mm. Att man slappnar av efter en viss ålder. Man kanske har några barn och kanske blivit lite äldre. Man har lite mer tid över till sig själv och frun kanske är någonting, jag vet inte. Mm. Och det blir mer chill på något sätt, va. Och man låter magen växa lite grann så där. Ja. Jag tror att det är så. Ja. Jag tror det. Nej, men det, jag förstår det. Och det blir ju så också. Jag vet ju själv, jag har inte alltid tränat så här. Ja. Så här mycket som jag gör och tar hand om mig på det sättet som jag gör. Och det här tycker jag är så intressant är ju att det är så lätt att man hamnar i vissa beteendemönster. För det är egentligen beteendemönster. Och vi är många gånger lata i vår natur. Mm. Men om vi verkligen tittar på hur vi är uppbyggda, vår fysiska kropp, liksom, den är gjord för att röra på sig. Mm. Och de flesta av oss, väldigt många av oss har stillasittande arbeten. Mm. Och det märkte jag ju skillnaden då när jag var ju elektriker och elkonsult innan. Och jag gick ju mellan 12 000, ja, 10 000 till 20 000 steg om dagen bara i tjänsten. Mm, mm, nu har jag ett mer stillasittande arbete där jag konsulterar och kör lite peptalk som är på 1-2 minuter nu som har blivit ganska stort liksom. Och jag rör mig inte lika mycket som jag gör innan. Och jag tyckte det var roligt att titta på det med stegräknare liksom. Hur mycket går jag per dag nu? Ja, nu ligger jag oftast på en 10 000 steg ändå. Och då pratade jag förut om att jag gjorde det bara i tjänsten. Mm. Då får man inte glömma att jag tränade och ändå gjorde mina andra saker efter arbetstid. Ja. Så min kropp, har jag ju märkt, den är gjord för att röra på sig. Det är min egna praktiska erfarenhet. Och när jag rör på mig lite, då går ju min energinivå ner. Ja. Och det är ju lätt att jag faller tillbaka. Bara, men man måste ju vila också, men man måste ju hitta den balansen själv. Hitta vad fungerar för mig. Vill jag ha dadbod eller inte? Eller man ska ta det till en djupare nivå. Varför vill man ha en dadbod? Eller är det gynnsamt för mig att ha en dadbod? Mm. Det är det handlar om. Kommer jag få gynnsamma konsekvenser i framtiden av att ha en dadbod? Mm. Alla vet ju att övervikt, om man blir större och större, det är hjärt- och kärlsjukdomar. Det händer massa saker som inte är roliga. Jag vet ju själv när jag tränade liksom väldigt mycket. Och då skulle man äta väldigt mycket protein och det var mycket prat om det här. Och på en månad jag gick upp 10 kilo. Mina skjortor sprack liksom. Och jag började ju flåsa. Det var jättejobbigt att gå upp 10 kilo. Det var inte så att jag var överviktig, men jag fick ju muskelmassa och la på sig lite grann. Men jag blev inte piggare utav det. Jag blev tyngre och allting blev mycket jobbigt. Är det inte då i den fasen som många av oss börjar slappna av mer? Man äter kanske mer än man brukar eventuellt då. Mm. Och så rör man på sig mindre. Mm. Så du har ju mindre rörelse, man kanske inte äter jättebra, lite mer. Då har du den där någon slags negativ trend. Och du jobbar och du kanske har stillasittande jobb dessutom. Då. Så du har inte de här 20 000 steg. Du är 10 000, du är mindre, du är 5 000 steg. Precis. Det är många. Jag har haft det själv.
Jag körde en utmaning i den här Facebookgruppen jag har nyligen. Mm. 10 000 steg om dagen i 21 dagar, vilket var en succé. Det var massor av nya medlemmar. Och jag gjorde ju det själv. För innan den utmaningen började så tittade jag hur många steg jag själv gick. Först började jag inse att det är så himla skönt att bara ut och röra på mig. Det är fantastiskt, det är magiskt. Skogen. Men jag såg ju också att aha, den dagen hade jag 500 steg. 500 steg. Det är ju inte bra alltså. Och då är jag ju ändå den här hälsocoachen här liksom. Och så har jag 500 steg. Det känns jättekonstigt. Just för att, precis som du berättar här då. Jag satt vid datorn eller sådär liksom. Ja. Så nu står jag uppe vid datorn istället och ute och rör på mig mycket mer. Men det är väl lätt i alla fall att hamna i den fasen. Du jobbar, du är inte så många steg, du kommer hem, man äter någonting, man sätter på Netflix, man kollar på TV eller något sånt där. Och så nästa dag för likadan. Det är jättelätt. Jag har själv varit där också. Ja. Då när jag inte mådde som bra liksom, som bäst. Då när jag var utbränd och levande död. Alltså jag rörde ju mig extremt lite. Jag hade ju migrän och allt möjligt. Och det var, fick jag börja stå på huvudet för att få bort migränen. Stå i sirsasarna och göra de här sakerna. Men det ändå, rörelsen är ju så viktig. För det frigör ju mycket endorfiner. Ja. Det frigör mycket annat. Frigör toxiner ur kroppen. Exakt, och exakt. Du får en bättre vitalitet. Du blir gladare utav att röra på dig. Och det är därför jag förespråkar alltid att man ska hitta sin egen rörelseform på sin egen nivå. Mm. Och sen om man, och det är viktigt att trivas i sin kropp oavsett hur den ser ut. Mm. Det är så viktigt. Men för guds skull, glöm inte rörelsen i någon form. För vi mår bättre av rörelse. Och hitta sin egen nivå på det hela. Och inte låsa sig fast vid en dad body. Det är inte kroppen som är det väsentliga. Hur den ser ut. Utan det är hur vi mår. Och vilka konsekvenser vi får utav vårt levande. Absolut. Och där vill jag ju fly också just den här. Och ena sidan kan det vara väldigt lätt att göra mindre. För att man kanske blir tröttare och maten och sådär. Så man tittar på mer Netflix eller någonting. Som ett exempel då. Men, och det gör ju att man har mindre energi för att komma ut och röra på sig. Precis som du berättade, Jan-Andreas. Och då blir det ju motsatt effekt. Eller motsatt, om man gör en aktion mot att röra sig mer. Så ger ju det också, precis som du säger, mer energi då. Och bara att kunna komma ut de här 10 000 stegen om dagen. Det ger ju lite mer energi till annat, du vet. Mm. Man blir lite mer skärpt. Och komma ut ett kortare löppass. Ja, men det ger lite mer energi. Man blir lite mer skärpt. Mm. Att komma till gymmet, som jag vet att du gör, Jan-Andreas, på morgonen. Det har man ju hört alldeles om. Det ger ju lite mer energi. Eller massor av ny energi då. Ja, det gör det faktiskt. Så det är ju viktigt det där, hela tiden liksom steppa upp. Och jag upptäcker ju det för mig själv. Att jag älskar ju rörelse. Ja. Och jag har svårt att vara stilla en längre period. Jag tror egentligen den här perioden under dagen som jag verkligen bara ligger i soffan och inte gör någonting. Det kanske är på kvällarna när jag lägger mig för en timme och bara tittar lite, slökollar lite på just Netflix då. Men det är that's it va. Annars så brukar jag stå vid datorn. Jag är ute och rör mig, det är cykel, det är löpträning. Igår sprang jag 2 mil, så körde så här lunchpass. 1 mil ute i skogen. Tillbaka, arbeta, jobba. Sen 1 mil innan middag på kvällen. Och bara den här rörelsen hela tiden alltså. Det känns ju så fantastiskt bra va. Det är jätteskönt. Och det gör ju att allting annat funkar så mycket bättre. Ja, det, jag känner likadant. Det är en enorm skillnad på när man har rörelse i sitt liv. Liksom. Det, och sen, det också handlar ju det här med dad. Vad heter det? Dad bod kallas det. Och det är mycket om trivselvikt, att man har en trivselvikt. Liksom. Mm. Vad är min genetiska uppsättning? Hur fungerar den? Vilken vikt ska man ha? Mm. Jag väger mig aldrig. Jag väger mig aldrig faktiskt. Det var väldigt länge sedan, i alla fall säkert 1-2 år sedan jag vägde mig. Och det roliga var ju att jag träffade min kung-fu-lärare på vägen hit liksom. Och jag har inte sett honom på ett bra tag, för jag har inte varit på kung-fu liksom. Jag trodde inte ens vi hade det nu när det var coronatiden. Nej. Så jag bara, men har vi kung-fu nu? Jajamän, vi kör på. Ja, men vad härligt. Men du, alltså var du ju gått ner i vikt? Alltså till dig? Ja. Han bara, du går ner mer och mer i vikt. Jag bara, ja, jag märker det också för mina skjortor. Den här skjortan jag har på mig nu, den har jag inte haft på mig på
Wait, ett år, den här är sån här figursydd liksom. Ja, ja. Och jag bara, ja, jag får på mig den idag liksom. Det märks på mina skjortor då liksom, när jag går ner i vikt och pendlar upp och ner i vikt. Och det handlar ju om med vad jag äter. Och jag vill ju ha ett levnadssätt som, alltså jag vill äta det jag vill äta. Men jag vill ändå äta nyttigt och jag vill ändå kunna äta en pizza. Men jag skulle vilja ha en pizza, det var väldigt länge sedan nu. Men alltså att man hittar sin balans. För vi överkonsumerar mat i frågan med rörelsen. Och det är därför man får oftast en dad bod. För att man rör på sig för lite, äter för mycket. Precis, precis. Och dessutom faktiskt kan man ju tänka på det här. Jag tror en situation man lätt kan hamna i, det har jag också sett i löparklubbar och sådär. Att man kanske har den här dad bod då. Det är lite, man är inte helt i perfekt form så att säga. Det är lite hull så här. Och man äter inte så bra, men man vill ändå träna. Och då kanske man riskerar att träna lite fel också. Det blir för långa pass och det blir för högintensivt. Vilket gör att man också stressar kroppen på ett annat sätt. Så bättre så här lite mer lågintensiv träning eventuellt. Och lite längre då. För just för gång fettförbränningen också. Men just för att om man dessutom tränar så är det ännu viktigare att faktiskt få till sig en bra kost som funkar. Såklart då. Ja. Så alla de här grejerna hänger ihop. Nej, men det är ju intressant tycker jag de här, och jag har ju väldigt hög energinivå. Som den dagen när jag gjorde mitt motivationstak för, eller pepp för, ja, Borg och Willi där. Mm. Jag åt ju ingenting på hela den dagen och ändå hade jag gymmat innan och gjorde det här pepptaket och sen gjorde jag alla coachningar och allting och umgicks med min partner på kvällen och jag hade inte ätit någonting på hela dagen. För att energin är så här mycket liksom och att man är uppe i en peak liksom och det är okej, okay. Ibland behöver vi inte alltid äta. Men det blir väl lite så, du vet, att jag upplever ju, när jag har flow och det händer mycket så är jag ju mindre hungrig så här. Alltså, ja. Det är ju som att aptiten förskjuts på något sätt, det blir lättare att glömma bort det nästan, va? Ja. Ibland, va? Och istället så, med tanke på aptit så här. Så jag vet ju att när jag är ute och tränar innan, gärna ett långpass ute i skogen då, och ute och rör på mig, då kommer ju också aptiten som ett brev på posten efteråt och då blir det så här riktig hunger. Mm. Istället för den här, jag äter för att jag alltid brukar äta frukost klockan 8. Mm. Oavsett om jag är hungrig eller inte, va? Och det blir någon sån annan genuin hunger. Så det är intressant då, för då har jag ju börjat istället, så äter jag äter ju ingen frukost. Det har jag inte gjort på länge. Utan jag äter en tidig lunch och det börjar bli så här vid 11 kanske. Sen äter inte jag någonting för en 8-9 på kvällen. Så det är bara ett helt spann av tid. Som, ja, ingenting då. Tills jag får den här genuina hungern och äter väldigt ordentligt istället. Så det är bra måltid. Men lite som du också faktiskt. Jag hörde ibland om vad smal du har blivit. Ja. vadå smal liksom? Jag väger mig aldrig heller. Nej. Jag har ju en våg hemma, men jag väger mig aldrig. Nej. Men jag märker också det på skjortor och byxor. De här brallorna liksom. När jag köpte dem så var det ju tajt. Alltså. De var ju tajta så här. Bara, shit, vilka smärta brallor jag har. Så här. Nu bara, ja, det är ju ett mellanrum så här. Ja. Så bara, undrar vad som har hänt. Samtidigt så springer jag ju längre och tränar ju mer än innan. Ja. Så det är intressant hur du kan hänga ihop det. Ja, det är jätteintressant. Jag tycker det. Och det är inget fel att ha en dad bod. Det är absolut inte. Men det man ska titta på är. Mår man bra? Verkligen bra? Mm. Och vilka resultat vill man ha i livet? Hur vill man må? Mm. Det är egentligen det syftet med livet. Det är egentligen det varför man gör de sakerna man gör. Det är det man ska titta på. Varför vill jag träna? Ja, jag vill gå och träna bara för att få en snygg kropp. Okej, det kan funka. Det är jättebra. Men man ska ha ett djupare syfte. Men varför man ska göra det? Ja, men jag vill vara det med mina barn. Eller jag vill vara en pigg farfar eller morfar. Eller jag vill vara pigg när jag är 90 år. Jag vill ha en funktionell kropp. Jag vill ha en god hälsa. Och ha ett långtidsperspektiv på det man gör. Varför? Och hitta det här varför man vill må bra. Jag, som sagt, jag tränar ju ganska mycket. Jag är inte så intresserad av egentligen hur min kropp ser ut på det sättet. Det är helt
Förr var jag jätteintresserad av det när jag var yngre. Då var det ju, då skulle man äta 5 gånger per dag. Det var proteiner, kolhydrater, alltså det var ju allting man skulle gå igenom som man skulle äta. Ja. Men jag är inte intresserad av det nu. Mm. Jag är inte intresserad av att räkna hur många kolhydrater och kalorier och proteiner och allting. Nej, jag äter det och äter. Jag äter ganska nyttigt tycker jag. Och äter det jag vill äta helt enkelt. Jag tänker också så här. Dad bod. Kan inte, för det har ju, ja, men det har ju mer bekvämligt att göra också, tänker jag. Att man kommer upp en viss ålder och man blir bekväm av sig. Ja. Man kanske känner så här, ja, men jag är bekväm, allting är bra. Jag har det här jobbet, så här, en relation och jag äter gott och så här. Jag kanske har gått upp lite i vikt och så. Kan det vara så att kan inte det vara bra då? Eller tillräckligt så här? Eller kan det vara så att man kanske kan optimera och göra mer fast man liksom inte vill, man är ju bekväm i sin situation? Nej, men det är många som är bekväma i situationen och det är helt okej att vara det. Men det man ska titta på då, är man, det jag menar, är man nöjd? Har man energi? Mm. Nummer ett, man ska titta på, har jag energi? Mm. Hur mår jag allmänt? Varje dag, hur mår jag? Titta på de bitarna, okej. Okay. Mår man helt perfekt och är lycklig och har energi och allting, då gör man något som är bra för en, då ska man fortsätta med det. Men man kan alltid titta på bitar för att bli, få ett mer hållbart sätt att leva, ett bättre, gynnsamt sätt i längden, för det är alltid längden man ska titta på. Det ska ju vara hållbart, man vill, jag vill ju leva så länge som möjligt, liksom, jag vill vara frisk och kry i all oändlighet om det skulle gå. Okej, vi blir ju oändligt om man ska säga att vi bryts ner i atomer och hit och dit. Men jag ska inte gå in, jag menar i den här formen. Som det är ett annat nu. Tema. Det är ett annat tema, men i den här formen jag har nu i alla fall. Då vill jag njuta av mitt liv varje dag. Ja. Och jag vill kunna ha så kul och vara så, ha så mycket livsenergi som det bara går. Mm. Och då, för mig, det är inget motstånd. Det här vill jag att man ska lyssna på. Ni som lyssnar faktiskt är... Det finns inget motstånd för mig att gå till gymmet eller gå ut i skogen eller att göra de här olika fysiska aktiviteterna jag gör för att jag njuter av livet. Jag älskar det jag gör. Mm. Det är det, hitta det du älskar. Mm. Det är det som är så viktigt. Gör det du älskar och gör det mycket. Okej, älskar du att äta ostbågar? Ja, då får man ta konsekvenserna efter det. Det är ganska enkelt. Det är gott att äta ostbågar, visst, men man får ta konsekvenserna av det. Så, men det finns andra goda saker man kan göra istället. Liksom. Och det är de sakerna som man vet om. Att ja, men jag gillar det här. Och allting kan vara svårt i början. Liksom. Det är ett motstånd att gå ut i skogen i början. Men har du gjort det i 21 dagar eller 30 dagar varannan dag. Eller lite grann så här. Och då får man in ett momentum och till slut älskar man det. Jag har ju fått många meddelanden om folk, tack för att du inspirerar mig till att gå ut i skogen. Och du hade ju det temat skogen. Mm. Jag är ju ute mycket i skogen liksom. Igår var jag också ute och promenerade i skogen och det var helt magiskt. Det här var helt magiskt. Jag hade inte med mig telefonen för jag ville lämna, jag ville inte hålla på med telefonen. Mm. Min partner sa, men du jobbar så mycket via sociala medier och alla bitarna. Så lägg undan telefonen, du ska ta en skön promenad. När du har möjlighet. Så jag tog en promenad i skogen. Hamnade i en damm. Mm. I mitt i skogen. Jag har lagt ut ett klipp om det för länge sedan. Men just den här dagen. Det var helt magiskt. Det var helt fantastiskt. Det var stora fiskar. Jag vet inte om det är karpfisk. Eller vad det är. Eller om det är guldfiskar. De här var så här stora var de. Så här stora fiskar. Ja. Så här stora fiskar var det. Så stora fiskar. Och de kom upp till ytan och det var 10 stycken. Det var helt svarta, helt silvriga, svart-orangea som reflexer. Som den här, som den. De bara löst. Och så var det enorma stim i den här lilla dammen med pyttesmå i samma färger som kom upp. Jag stod där helt fascinerad av detta. Och de åt massa grodyngel som fanns där. Ja. Och det är sånt, vi pratar om glädje också. För mig blir det så roligt för att när det är spontant att man inte ska, ja, jag ska gå den sträckan fram och tillbaka för att få mina 10 000 steg. Mm. Men då missar man ju livet. Då missar man den här dammen, att stanna till och titta på den här dammen och se det här miraklet som sker. Det fantastiska livet vi har.
Jag har lite med, jag har lite med liksom. Jag tänker, alltså, du vet, jag hade ju temat skogen här, va? Och, ja. Nu hoppar vi in på skogen. Ja, nu hoppar vi in på skogen, jag vet inte. Men, ja. Och så dadbod, så här, motstånd. Vi snackar ju motstånd också, så egentligen. Och att kunna komma, men jag tror att, det är som du säger här då, att ja, men man kanske har ett motstånd så här, jag är i soffan eller jag har en viss rutin och så här, men kommer man över den tröskeln och börjar njuta av att faktiskt vara ute i skogen och titta på de här karparna, du vet, då blir det här motståndet bara mindre och mindre, bara mals ner som en mur som man plockar bort en sten efter sten efter sten. Och sen kommer man igenom det här och bara, shit, varför hade jag en mur här? Du vet, varför hade jag den här? Varför bodde jag i ett fort? Jag visste inte ens att jag hade ett fort. Ja. Och så kommer man igenom. Och jag måste också då bara berätta så här, för jag var ju också ute i skogen då igår och körde två pass, och i dagarna körde jag ett pass med Icebug Trail som är löparklubb då, 22 kilometer i skogen, och fick lära mig nya områden där. Och sprang några av de stigarna igår med, och det är ju magiskt alltså, du vet, det var magiskt, och klockan var så här på kvällen, solen höll på att gå ner, den gick så här snett genom skogen, vet, så här ljusstrimmor mellan träna. Wow. Och helt underbart, och så upp och så ner, upp på så här höga höjder, det var svett, och när jag springer så tar jag av mig t-shirten efter så här, eller jag har ingen t-shirt, jag tar med den med en gång, så jag har ju bara shorts liksom. Du är riktig nudist alltså. Jag är nudist, vet. Det är bara en tidsfråga innan, du vet. Och men det är så, det är primal någonstans, du vet. Den här instinkten, va? Det är den här, man behöver inte så mycket grejer liksom hela tiden. Utan av med skiten liksom, och ha shorts, och jag hade handskar. Vadå shorts? Du ska ha sådär skinn med... Men det har inte kommit så långt med, där. Med päls! Men det kommer. Och dojer, och ibland har jag inte ens glasögon liksom. Jag bara skiter det med. Och så bara helt naturligt och minimalistiskt. Ja. Och så bland springarna så kommer det så här vatten och grejer liksom. Jag bara springer rätt igenom. Rätt vad igenom. Skönt. Ja, det är magiskt. Det är helt magiskt. Jag håller med dig. Om jag är ute och löper, och jag löper inte så mycket för jag har lite problem med vaderna, alltså, men när jag gör det, då springer jag bara rätt in i skogen också. Rätt in, bara. Rätt in. Rätt in. Rätt in, bara. Utan någon stig eller något, för rätt jag älskar. Rätt in, bara. Ja. Rätt in. Och igår var jag på något ställe, bara hitta sån här bana med för motorcyklar, så här motocross. Sprang lite där, en bana tog slut, jag bara rätt in i skogen. Tills det inte gick mer, det var sumpmark. Fick vända tillbaka då. Men igår när jag sprang så hade jag väl lite helt, ja, men ibland har jag högtalare med mig faktiskt. Det hade jag, så jag hade med mig mobilen då jag ibland. Och så spelar jag min musik dessutom. Så det är ju någon snubbe, du vet. Om ni som lyssnar och tittar på det här, hör någon musik mitt i skogen vid något tillfälle och ser någon kille komma springande bara i shorts där, så är det sannolikt att det är jag. För jag har aldrig sett någon annan. Men och då hittar den nästan den här kärleken till träningen och rörelsen och vara ute och göra det. Det kommer effektivt bara nöta ner hela den här muren av motstånd. Men det är ju, man vet ju inte om det förrän man är ute och testar. Nej, men så är det ju allting. Nej, det är nya saker som man inte har provat på. Ibland är det motstånd. Man kanske känner sig lite obekväm, osäker och så här. Men om man kan göra det med ett nyfiket sinne, som jag brukar säga. Att vara nyfiken och inte sätta en värdering i det hela. Att faktiskt titta på det. Men vad roligt det här låter. Och jag ska prova och se hur det känns. Och jaha, så får vi se hur det här går. Och ja, det var ganska okej. Det känns bra. Och inte lägga någon värdering i det. Utan gå med på vad du vill. Och den här känslan, den är så viktig. Den är så viktig. Istället för att nå... Ja, jag ska få den ultimata kroppen. Det är inget fel i det, eller jag ska få den ultimata, utan man ska också ha en nyfiken. Det ska vara en rolig, spontan, det ska finnas en glädje, kärlek i det man gör. Men det tar ju alltid tid innan man hittar de bitarna, för att man är ju inlåsta i vissa, jag brukar säga att vi fjättrar i vårt eget sinne. Vi har våra egna mentala bojor liksom, och det är de bitarna vi ska titta på om man vill utvecklas då. I alla områden i livet så behöver man, det börjar alltid med sig själv. Know thyself, det säger ju många av de här så kallade kända filosoferna och så. Och jag förespråkar verkligen det, att man ska lära känna sig själv. Hur fungerar jag? Varför fungerar jag som jag gör? Var har jag fått det här ifrån? Exakt, och dessutom då kanske om man är där och känner att man vill göra något mer och man vill komma ut, eller det kanske inte ens är så, va? Det kanske är på den här nivån att man är hemma och man är bekväm, men man har någon slags
gnagande känsla i bröstet så här, som säger att det är något mer, det finns något mer. Mm. Jag vill göra något mer. Men jag vet inte riktigt vad de är. Jag tror det är viktigt att lyssna på den, va? Mm. Det tror jag. Men man kanske tänker, men som du är fjättrade boj och så här. Jag kommer ihåg innan så hade jag en period när jag jobbade ganska mycket, hade ett vanligt jobb då. Kom hem och hade kanske tränat lite grann och tänkte, ja, men då ska jag liksom ta det lugnt och så testa lite nytt. Och köpte faktiskt här PlayStation ett tag. Mm. Det var inte så många år sedan faktiskt. Då tänkte jag, men då ska jag testa det här. För jag kommer ihåg när jag var 15 kanske. Då spelade jag ganska mycket, satt framför tvn och sådär. Så jag körde det i några månader. Så jag kände, nej du vet, jag kan inte göra det. Jag kan inte sitta framför tvn liksom. Det är inte min grej liksom. Det går inte. Det känns som jag missar livet på något sätt. Genom att ge mig in i den här världen. Som i och för sig då välgjord på det sättet liksom. Med spelet och allting. Men det kändes som att jag missade något annat viktigare. Mm. Så där hade ju den här gnagande känslan i bröstet som gjorde att jag efter ett tag bara, jag sålde spelet. Jag hade köpt det för en tusen så här. Så bara sålde jag det och började göra massa annat istället. Det som jag tyckte om, och vi är alla olika då. Mm. Men då var det ju mycket så här kurser och personlig utveckling och liknande. För jag ville ju utveckla mig själv och se vad är nästa grej. Mm. Så du ska lyssna på dig själv. Lyssna på dig själv. Jajamän, det är viktigt att. Och det är okej att ha en dadbod. Det är helt okej att ha en dadbod. Man får ha det. Man får ha det. Man får precis vad man vill. Det är det som är så fint, att vi alla är unika och speciella och underbara liksom. Och det som du säger så här, ja men du äter en pizza ibland. Jag har inte ätit en pizza på länge, men man får göra det liksom. Ja. Det finns ju ingen som säger, det finns ingen regelbok så här. Nej, i den här regelboken står det, ät ingen pizza. Alltså det existerar ju inte va? Nej, och då kommer vi in på missbruk som med Bitten, vi pratar med Bitten liksom. Exakt. Klarar man inte av att, man kanske är att man är extremt känslig mot det, att man får ett beroende, att man får ett missbruk utav pizzor eller det här fettet eller det här kolhydraterna i brödet. Mm. Att man faktiskt har cravings, att man har begär efter de här sakerna. Då får man titta, nej men Jag har ett beroende av det här snabba kolhydraterna till exempel. Det är därför jag går upp i vikt. Det är därför jag kanske skenar iväg i vikt. Okej, men då kanske jag har ett beroende. Mm. Så att vi alla har ju en unik uppsättning DNA. Mm. Och vissa är väldigt känsliga för alkohol. Mm. Därför de hamnar i alkoholmissbruk. Att de har sin speciella DNA-uppsättning så att de blir beroende. Mm. Medan en annan, han kan dricka en hel vodkaflaska utan att någonting händer. Mm. Men en annan kan inte ens ta en centiliter, för då är han tillbaka där och då blir han alkoholist. Då får han ett missbruk. Och det är samma med alla droger, alla såna här saker, att man måste titta på dem. Hur är jag som människa? Hur fungerar jag? Exakt. I alla aspekter. Hur fungerar mitt DNA? Hur fungerar mitt mentala? Exakt. Och har man de här generna då, att man får ett missbruk av någonting, då är det enda anledningen till att sluta med det. Man kan inte hålla på med det. Man kan inte äta de sakerna eller dricka de här sakerna eller så, för att det får ogynnsamma konsekvenser i längden. Mm. Det är det handlar om. Jag säger alltid det långa perspektivet hela tiden. Man måste ha tålamod. Man måste titta på sig själv. Hur fungerar jag? Vilka resultat vill jag ha i livet? Precis. Och jag har inga sådana beroende. Jag kan äta en pizza, jag kan ta en drink, jag kan göra de här bitarna. Så jag är väldigt tacksam, tack universum, tack min mamma och pappa och som har gett mig de generna. Så att jag är väldigt tacksam för det på det sättet. Men jag har levt med sådana som var sockerberoende liksom, och jag förstod inte det då på den tiden liksom. Och är man i en relation med någon eller i sitt arbete och vet att faktiskt att det är någon som har något missbruk av något slag, bjud inte den vederbörande på socker eller alkohol eller så här, utan vi har ett ansvar gentemot varandra att vi är unika, vi ska ta hand om varandra och se att vi är olika. Det är så viktigt, det är så viktigt. Och dessutom för att fylla i där, det kan ju också vara så här, Vi äter på ett visst sätt, eller vi äter ju på ett visst sätt för att vi vill ha de långsiktiga effekterna av det. Men det kan ju också vara kortsiktigt så här. Det kan man ju ta till så här. Om det är så att man, det kan ju vara en pizza eller godis, du vet. Eller man dricker en Coca-Cola eller någonting. Hur känner du efteråt?
Mm. Alltså, för just där du konsumerar den så känner man ju sig antagligen toppen. För kroppen får ju så här sockerpåslag, vad händer grejer. Mm. Men hur känns det en timme senare? Hur känns det dagen efter? Hur känns det dagen efter det? Mm. Så jag vet, jag äter ju sällan rent godis så här socker. Jag kan äta lite choklad och så, vilket jag uppskattar väldigt mycket då. Men det är sällan jag äter rent godis eller pizza så här. Jag har haft perioder när jag har ätit pizza till exempel. För det kan vara så att jag är känsligare för det. Mm. Och jag hade en period när jag bodde i Gävle. Jag hade så här, ja, men äta dagar. Så lördagar, då kunde jag ju trycka med en pizza eller en kebab eller någonting. Men jag blev så däst, jag blev så trött och dimm i huvudet och hjärndimma. Och sen kände jag ungefär som om man skulle bli bakfull, du vet. Så kände jag så här, en dag ett, dag två, dag tre efteråt. Väldigt så här långsam i tanken och kände kroppen var stel och knepig, va. Och jag tror att det hängde ihop med någon slags sockerbakfylla här. Mm. Så jag fick ju den effekten och det kan jag känna nu med om jag äter något sånt. Mm. Eller om jag tar några öl också faktiskt kan jag också känna den effekten. Så väldigt känsligt. Jag kan känna det efter som ett glas vin. Så kan jag känna mig så här trött och dimmig i huvudet på något sätt. Mm. Va? Det kan jag till och med känna dagen efter där med. Va? Så för mig är det väldigt, väldigt tydligt. Alkohol och socker. Men sen kan jag ju äta någonting sånt i alla fall ibland. Eller man tar en öl eller någonting. Mm. Liksom. För det är inte den jättestora effekten. Men poängen är lyssna på kroppen hela tiden. För det är ju nästan som att vi föds och så ska vi bygga, så lever vi livet och så ska vi lära oss massa saker och så köper vi en bokhylla på Ikea så får vi en manual hur man gör. Men vi har ingen manual för vår egen kropp. Nej, det är precis. Det är ingen som berättar hur den funkar. Så då behöver vi hela tiden upptäcka oss själva. Och jag tror det var Bitten som sa det, eller om det stod nog i Sockerbomben, boken faktiskt. Att vi är ju alla biokemiskt unika. Det finns vissa så här parametrar så här, lågkolhydratskost är sannolikt bättre, grönt är bra, fetter är bra för energin och det finns ju sådana grejer. Men vi är också biokemiskt unika, vi är olika flora av mag-tarmbakterier och liknande. Ändå någonstans så finns det tankesätt om att vi kan äta ungefär samma saker och det är ju inte riktigt så. Det är ungefär som att tänka sig att vi alla kan ha samma klädstorlek. Vi kan alla ha samma storlek på kläderna. Mm. För vi är alla exakt likadana. Det skulle vara jättekonstigt. Mm. Det är därför det finns olika skostorlekar. Exakt. Eller vi är alla lika stora skor liksom. Ja. Vi har samma, alla har storlek 40 liksom. Men i verkligheten har vi inte det. Så vi får trycka på oss de här. Ja. Eller vi har alla samma styrka på glasögonen. Det är ju inte så. Men där ser vi det så tydligt. Men det som pågår in i kroppen, det är inte lika tydligt. Nej. Så det är en mur till då. Och riva ner eller lära oss om. Se hur det faktiskt funkar i kroppen. Nej, det är så fascinerande de här ämnena. Jag älskar dem. Ja. Det kan spinna på i all evighet av de här ämnena. Jag tycker det är så kul om inre utveckling liksom, och hur vi kan lära känna oss själva. Alla gånger. Mer och mer och mer. Det är så viktigt att inte bli duperad av alla sina begär. Liksom, allt man vill ha. Liksom, att man faktiskt har se det, ja men, nej, men det här har jag någonting att jobba med liksom. Men det här är inte så bra för mig, titta på det. Mm. Det är så viktigt. Mm. Absolut, och ja men, ja. Ja, som jag förespråkar alltid att man ska gå ut i naturen och återkoppla liksom. Jag tycker det är så magiskt att ha spontanitet och glädje framför allt. Ja, och komma ut sådär som, apropå löpningen och ut i naturen och så här. Igår när jag sprang. Nej, jag har ju inte alltid musik då, det är ju inte igår heller då. Stängde av i period just för att bara landa på något sätt. Och det jag hör är ju dels tystnaden, men också fågelsången. Ja, det är så fint. Det är som att gå in i någon så här ark. Va? Det är så många olika fåglar, så många olika läten. Det är överallt hela tiden. Mm. Så den lever ju verkligen. De vet hur man lever, djuren. De vet hur man lever. De äter, de sover. Det är det de gör, jagar sin mat eller äter sin mat och sover. Och det är ju det vi har blivit lite frånkopplade från. Vi ska ha så mycket strävan efter allt möjligt istället för att njuta nu. Ja. Ät när du ska äta, sov, ha roligt, skoja lite. De leker också djuren, det ska vi inte glömma, de leker. De leker med varandra, de jagar varandra, ekorrarna jagar varandra. Det såg jag också förra veckan, de sprang i träden och jagade varandra och lekte. Och fåglar leker med varandra. Och, ja, men det är ju så, det är livet. Det pratade vi om glädje. Det var ett ämne du ville ha där också. Mm. Faktiskt.
Ja, men härligt. Det, så det här känns bra. Jag tycker det känns jättebra. Då har vi lyft temat dad bod, som är ett för mig är helt nytt koncept. Så ja. Det är ju spännande att lära sig någonting nytt. Ja. Och så hoppas jag att vi har förmedlat lite våra tankar och någonting om dadbod här också. Dadbod och så lite skogen hade vi där. Lite skogen här. Så hade vi, vad hade vi med? Det var lite olika. Ja, lite träning och rörelse ja. Också. Lite motstånd. Ja. Riva murar. Ja. Man känner sig själv. Det är ju världsklass på det avsnittet. Ja. Nej, men tack för att ni har lyssnat. Alla ni som har lyssnat. Och det här var en live idag. Som sagt. Och den kommer komma ut lite senare. Om en månad eller två månader kommer det här avsnittet ut, för vi har många gäster som vi redan har spelat in faktiskt. Absolut. Och nästa gäst, är det någon gäst vi har till det här avsnittet som kommer? Vi har några gäster planerade, men vi har väl inga satta tider. Nej, det blir, den här söndagen blir det något som vi själva pratar om. Och nästkommande söndag så blir det nog Thomas Andersson tror jag, va? Sårbar man borde det vara. Ja, ja just det, precis. Precis. Ja. Så att, men det är nästa söndag. Det var en kö av riktigt, riktigt bra podcastavsnitt som kommer släppas inom kort. Så ja. Söndagar klockan 1 så släpper vi nya poddavsnitt. Så ta del av dem och lyssna på dem. Så glöm inte puss och kram. Ha det fint på er. Hej hej. Ha det magiskt. Hej hej.